Jag ska bestämma en ekvation för linjen genom den här punkten och som har det här k-värdet. Alla rätta linjer kan jag skriva som y är lika med kx plus m sådär. Så då tar jag och sätter in k-värdet 4 istället för k där så får jag y är lika med 4x Plus m. och då ska jag bestämma vad m-värdet är och det gör jag genom att ersätta y här med minus 2 och x med 3 och räkna ut vad m måste vara. Så jag får alltså då minus 2 ska vara lika med 4 multiplicerat med 3 adderat med m. 4 gånger 3 är 12 så jag har minus 2 är lika med 12 adderat med m. Så tar jag och subtraherar 12 på båda sidor. Sådär. Och då får jag minus 14 är lika med m. Sådär. Så min rätta linje har ekvationen som ser ut så här då y är lika med k som var 4 så 4x minus 14. Så svar Räta linjens ekvation är y lika med fyra x subtraherat med fjorton.